Det är mycket gott. Ja, det är nog lite gott. Nej, ja. Inte brinna ur. Vad är hålet? Bannet. Nej, det rinner. Men du, oj. En hammare, klick. Lukta. Fino, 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 fino. Ja, det är bara suga. Det är kanon. Hörru du, vi har den hela kvar här till sen, va? Ja. Ställer vi upp den här jäken igen då. Vi får ta och käka några retadin efter, för det är nog inte så bra för magen direkt. Vi tar väl två retadin var som vanligt efter varje sup. Ja, en trio, tycker jag. En trio, fan, det är inte bra för magen. Ska du ha en till med jag håller på? Nej, fan. Men fan, vi har ju en liter till vi kan ta sen. Jag får lite plåster. Jaha, jag har inte råd med att röka idag heller. Hör du, vi gör väl inte så mycket mer idag nu, va? Vi har ju flyttat det, jag tror inte det räcker idag. Någon jävla nytta måste vi göra. Ja, vi säger att vi gör nytta som vanligt. Ja, jo, det gör det. Men jävlar, blir den här bra där. Ja, vi har ju sålt till 30 kronor idag. Så. Femma till så... så har vi fritt för råsarna. Minus 23. Det är alltså 9 står det på. Då har du förlorat en hundring igen. Plus. Plus, ja, nu har ni jävla tydligen här. Nu har ni gått lite tjort. 32 på mig. Bra. Då säger jag sniff. En gång till. Kan vi inte vara hur många gånger som helst. Först fick du en poäng och jag fick 5. Och nu är det sista. Du fick ju en poäng förra gången. Par hade du och så slängde du par. Ja. Jag ser sniff. Tjong, tjong, tjong. Tjong. 20 poäng till. 52. Slit och släp. Jag tror jag tar 5 minuter och läser tidningen.
spela kort om pengar är bara Viking som förlorar i alla fall. Jag undrar jag vad det är på tv ikväll. Vadå? Jag är fan inte bluffarna då. Hörre du Viking, ta lite lugnt och ta så jävla valle som blir lugnt. Det blir dålig kista. Fasta inte det, kan du ta en novis efter. Va? Okej, jag kommer att sätta det. Vad i helvete har man förlorat det, undrar? She always runs while others walk. He Vissa dagar händer att vi jobbar riktigt, riktigt hårt när vi hade tagit en whisky. Tänk i alla fall att folk kan tycka att vi är dyra på våra grejer. Jag som exempelvis 45 spänn för en skål. Eller 145 för en bränd tunna. Men vilket slit och släp det ligger bakom de färdiga grejerna. Det tänker de inte på. Är bäst är nog att sälja råtunnor för 35 spänn. Det är minst knog med dem. Förresten är det väl bra och lite färdiga grejer som är både dyra och fina. Ja, ifall kronofogden kommer, kan jag anta det med.
Det hade varit en ganska skaplig höst. Det hade inte varit så mycket regn och så mycket oväder, så vi hade kunnat få jobba i lugn och ro där nere på tomten. Men så den 4 december, då kom julgranarna. Nu är det färdigt. Alla de granar som inte blev sålda till jul eldade vi upp på julaftons förmiddag. Vi tog en liten rackare uppe vid köksbordet och önskade varann god jul. Sen stängde vi våran ruffel- och bågfirma för i år.